Välkommen åter till församlingsfakultetens nya serie Uppståndelsen i centrum. Och det är meningen att nu tala lite mer om uppståndelsens plats i ordkyrkan och i dess förkunnelse. Och vi kommer att koncentrera oss på två texter, närmast på två texter. Och den ena texten är hämtat ur första Korintierbrevet, kapitel 15, verserna 1-11. Vi ska börja med den här texten. Och sen övergår vi till en annan text som är hämtad ur Lukas evangeliet, kapitel 24. Det är mycket bra om du kan ha din egen bibel i din hand och följa dessa texter i din egen bibel. Jag har dessa texter också här på skärmen, så att det går också bra att följa föredraget via skärmen, men jag kommer att hänvisa sen till vissa andra texter också. Men ska vi börja nu genast? Det är alltså om uppståndelsens plats i ordkyrkan och i dess förkunnelse. Vår första är hämtad ur första Korintierbrevet kapitel 15, 1-11. Och ni ser här denna text. Jag kommer inte att läsa texten högt, men vi kan följa texten så att det blir sen förklarad på samma gång. Kapitel 15 i första Korintierbrevet. Det är alltså det stora kapitlet om uppståndelsen. Så att egentligen kapitel 15 i sin helhet talar om uppståndelsens betydelse och låt oss säga om uppståndelsens plats i ordkyrkan. Och Paulus inleder detta kapitel med dessa verser. Och ni ser att han inleder detta kapitel med en urkristen tradition, en utsaga som innehåller evangeliet om Kristi korsdöd, begravning och därefter uppståndelse. Men där ser vi alltså på ett mycket åskådligt sätt att det inte bara är fråga om uppståndelse som sådan, utan uppståndelsen är, låt oss säga, uppståndelsen är en slutpunkt. Det är klimax, höjdpunkt i en längre berättelse, i en historisk utveckling, och uppståndelsen förutsätter det som Kristus har gjort tidigare, det som han har undervisat och särskilt det som han har lidit på korset. Och uppståndelse är då alltså en bekräftelse av Jesu korsdöd och den följd av Jesu korsdöd. Och när vi möter vår Herre, vår uppståndne Herre, så möter vi alltså en korsfäst Kristus. Och det är oerhört viktigt att vi inte isolerar Kristus från den korsfäste Kristus. Så att uppståndelse inte blir en sak i och för sig, utan att uppståndelse alltid hänger ihop med det som Kristus har förtjänat på korset. Därför alltså här ser ni att Paulus i vers 4 att han talar om hur Kristus blev begravd, död, hur han dog, blev begravd och sen uppstod på tredje dagen. Så att
Uppståndelsen kan inte betraktas skilt för sig och inte reduceras till ett ämne, utan det är ett ämne som hänger ihop med Kristi hela livsverk. Okej, då kan vi också se på vers 1. Paulus skriver att han vill påminna församlingsmedlemmar i Korint om evangeliet som han predikade för dem. Och när Paulus nu vill påminna, ta upp alltså en lära som han har förkunnat och som har blivit anförtrodd och som hela församlingen har tagit emot. Nu vill Paulus påminna om det här. Och särskilt om vi tänker på församlingsmedlemmarna i Korint. De var ivriga att skryta över sin vishet. Och att de har kommit så långt i sin kristna tro. Och nu alltså Paulus kommer tillbaka till denna elementära lära, till de första grunderna. Och han vill alltså understryka att, ja, ni tänker på det här viset, ni tänker att ni ska fortsätta er kristna resa så att ni kommer längre fram i kunskap. Ja, på sätt och vis, det är sant. Men ni har kommit borta från dessa grundsanningar och ni är nu ivriga att hitta något nytt, något annat. Och sen kommer Paulus och vill påminna dessa församlingsmedlemmar om evangeliet. Han vill komma tillbaka till dessa första grunder. Och därigenom får vi insikt i Paulus tankeset. Det här är något som vi inte kan strunta i. Läran om Jesu uppståndelse är något som vi inte kan lämna bakom vår rygg och tänka att nu vet vi det. Nu är det tillräckligt. Nu kan jag komma vidare. Nej. Back to basics. Tillbaka till källorna. Grunden finns där. Det är Kristi korsdöd och uppståndelse. Håll fast vid det. Det finns ingen bättre grund. Ja, det finns ingen grund alls om vi struntar i Jesu korsdöd och uppståndelse. En viktig lärdom för oss alla. Glöm inte bort det som är det centrala i Bibeln. Det finns många intressanta saker i Bibeln. Men glöm inte bort det som är det centralaste. Sen kan jag också notera att detta evangelium, dessa första grunder som Paulus har förkunnat, det är något som ni tog emot. Men sen fortsätter Paulus att ni också står fasta i det här. Och han säger i vers 2 att genom evangeliet har ni blivit frälsta. Och fortfarande blir ni eller är ni frälsta om ni håller fast vid det. Och det här är lite samma sak som inledningen här i vers 1. Paulus vill påminna oss om evangeliet. Nu understryker han lite mer att det är fråga om frälsningen
Och frälsningen hänger ihop med budskapet, med tron, att vi tror på det som förkunnas. Och vi tror i början, också därefter och i mitten av vår kristna vandring och till och med i slutet. Låt oss säga på dödsbädden. Så att det är alltså här hela tiden fråga om trons väg. Det är fråga om att du tror på Jesus, på hans korsfästelse och uppståndelse. Och du fortsätter med tron. Och sen, om allt går väl och bra, så avslutas din kristna resa med tron. Det är alltså inte så att vi kompletterar tron med något annat. Inte ens våra kristna goda gärningar, kärleksgärningar, det är inte fråga om en komplettering av tron, utan tron är allt. Tron alstrar kärlek. Tron fäster sin blick vid Kristus. Tron är Kristi gåva. I tron är Kristus närvarande. Därför allt hänger ihop med tron. Vi blir frälsta genom tron. Vi blir inte frälsta genom våra ansträngningar. Vi blir inte frälsta, inte ens genom våra kristna kärleksgärningar. Även om dessa gärningar går tillbaka till Guds kraftkälla. Men det är bara genom tron. Och tron alstrar goda gärningar, kärleksgärningar, andens frukter. De följer av tron. Bara tron frälser. Därför att trons objekt är Kristus, hans korsdöd och uppståndelse. Och det är därför så viktigt att ha denna tro. Därför att djupast sett är det Kristus som frälser. Trons objekt som frälser. Och det är det som Paulus vill understryka. Så att det här är alltså ett stort kapitel om uppståndelsen. Men nu har vi märkt redan att Paulus inleder sin undervisning på det här viset. Och det är oerhört viktigt att vi gör på samma sätt. Och vi läser detta kapitel från första början ända till slutet. Och då måste vi börja med det här som vi har här på skärmen. Sen också, om vi kommer tillbaka till dessa tre ord. Att Kristus dog, vers 3, att han blev begravd och uppstod på tredje dagen, vers 4. I folkbibelns översättning ser vi inte att dessa två första verbformer står i aorist i grekiska. Och aorist, det är en speciell verbform som saknas i svenska, i det svenska språket. Men det ger uttryck för en handling som har ägt rum en gång för alla. Det är alltså en engångshandling. Kristus dog en gång för alla. Han har inte dött två gånger. Han kommer inte att dö en gång till. Han dog för våra synder. Och det är just denna död som försonar våra synder. Sen blev han begravd, också en engångshandling. Men sen uppståndelse, att han uppstod, där övergår Paulus till perfekt form. Och perfekt
i grekiska betyder alltså en handling som fortfarande har en betydelse och påverkan här och nu, också i nutid. Alltså en handling i förgången tid. En handling som ägde rum då och där. Och denna handling har sin fortfarande betydelse, sin viktiga påverkan här och nu. Och när nu alltså Paulus skriver att Jesus dog och han blev begravd, så använder han aorist, denna engångshandling. Det här är ett faktum, det här har Kristus gjort. Sen uppstod Kristus på tredje dagen, och det vill säga att han uppstod och han lever fortfarande. Han är med oss och han älskar oss och han är med oss som en uppstånden Herre. Så att på det viset alltså har vi här sen alltså en tanke som visar hur viktig uppståndelse är i Paulus tankesätt. Läran om uppståndelse har en ständig betydelse för vår kristna tro. Sen kan du notera att det är den här tradition som Paulus förmedlar. Och han skriver om den här traditionen att ni ska hålla fast vid det. Och ni får inte glömma bort det här. Och det som Paulus här menar, de ord som han använder, hänvisar egentligen till det faktum att de första kristna har lärt sig denna tradition utan till. Och på engelska låter det mycket bättre, learning by heart. Så att man lär sig utan till, man lär sig något i sitt hjärta. Ofta menar man nu för tiden att läxa som man ska lära sig utan till, att då blir allt ytligt. Och man förstår inte tanken. Men naturligtvis behöver det inte vara så, utan learning by heart. Det är ofta så att när vi lär oss några viktiga saker utan till, så börjar denna lära, denna tradition forma oss. Forma vårt tankesätt, forma vårt hjärta. Och då börjar vi märka att det är inte bara fråga om en kunskapsmässig information. Utan det är fråga om en helig tradition som formar oss. Och nu säger alltså Paulus här att ni står fasta i denna tradition och ni håller fast vid det. Och hans språkbruk förutsätter att också de första kristna har lärt sig utan till. Det fanns alltså redan då kateketiska undervisningar. Och det är inte fel att vi kräver idag att våra konfirmander lär sig utan till viktiga saker. Inte minst trosbekännelse. Och i verserna 3 och 4 ser ni sen att denna trosbekännelse som Paulus här citerar, det är antagligen en tradition som Paulus här citerar. Denna tradition har stora likheter med vår nicenska trosbekännelse. Och på det viset har redan de första kristna där i Korint och överallt i kristenheten, de har lärt sig alltså dessa läxor utan till.
och vi fortsätter på samma linje. Det är alltså härligt att vi har vår konfirmandundervisning och vi har präster som kräver, ja, verkligen kräver att vi lär oss utan till viktiga saker. Och sen kan ni också notera när ni läser detta andra stycke, verserna 3-8, att denna heliga tradition som Paulus citerar egentligen är en längre trosbekännelse, en längre formulering än den som vi har i den nicenska trosbekännelsen. Och på vilket sätt? Jo, se på verserna 5 och framåt. Där märker ni att uppståndelse har en mycket större plats i den här traditionen. En mycket större plats än i vår apostoliska, nicenska eller atanasianska trosbekännelsen. Nämligen i dessa verser 5-8 uppräknas om kanske inte alla men åtminstone de flesta uppenbarelser, visioner, sådana direkta uppenbarelser där Jesus har visat sig, uppenbarat sig för lärjungarna eller några andra människor. Och vi märker alltså att där finns egentligen två sådana linjer från en ensid person till många personer. Vi har alltså i vers 5 Petrus och sedan de 12 och därefter mer än 500 bröder på samma gång. Och sen åter börjar samma sak en gång till, en enskild person, Jakob, och därefter flera personer, alla apostlarna. Och sen till sist Paulus. Och dessa uppenbarelser, Jesu visioner uppräknas här därför att det var viktigt att det fanns ögonvittnen. Det fanns pålitliga apostlar och människor som verkligen hade sett Jesus levande, hade sett honom med sina egna ögon. Och de kunde vittna om Jesu uppståndelse och säga att det är sant. Jesus är sannerligen uppstånden. Och det är människor som har sett honom levande, sett honom med sina egna ögon. Och jag tror att en sådan här trosbekännelse som ni ser i första Korintherbrevet kapitel 15 gör det omöjligt för dåtidens kristna att strunta i uppståndelsens betydelse. Man betonar uppståndelse mycket, mycket mer. Och vi kan alltså förstå denna betoning därför att det fanns då för tiden dessa personer. Och Paulus säger att de flesta av dem lever än, även om några har insomnat. Men man ville alltså verkligen understryka denna oerhört fina, detta oerhört fina budskap. Det är sant. Vi har vittnen. I Gamla testamentet brukade man säga att 2 eller 3 vittnen är tillräckliga. Om 2 eller 3 vittnen säger samma sak, då är det pålitligt.
Men läran om uppståndelse, detta faktum var så viktigt att här har vi sen alltså hundratals vittnen som kan vittna. Och att ifrågasätta uppståndelse, så som många präster och många kristna människor, många forskare som försöker nytolka kristendom, många av dem förnekar uppståndelse. Men när vi sen ser på denna stora lista här i verserna 5, 6, 7, 8, det är då omöjligt att göra något sånt. Utan vi har hundratals vittnen, och struntar man i deras förkunnelse, då har man lämnat den kristna tron bakom sig. Vi kan sen alltså förstå att i den apostoliska, nicenska och atanasianska trosbekännelsen kan vi egentligen inte ha denna lista, inte på samma sätt åtminstone. Därför att då för tiden alla dessa personer har varit döda. Men jag vill ändå att du noterar denna detalj, därför att vår kristna tro och vår apostoliska och nicenska trosbekännelse baserar sig på det här. Det finns stora likheter, men just i denna punkt har vi alltså här i första Korintierbrevet något mycket, mycket mer. Och det beror på dåtidens förhållanden. Då för tiden fanns så många som kunde vittna om Jesu uppståndelse på ett personligt sätt. Sen kan du också se att Paulus här gör något mycket speciellt. Om du ser på vers 8. Och nu kom ihåg att det är här fråga om den första kyrkans trosbekännelse. Alltså, tänk på din egen trosbekännelse, den apostoliska trosbekännelse. Och nu sen i vers 8 gör Paulus något som jag tycker det här är helt överraskande. Jag nästan börjar tänka att hur kunde han? Nämligen Paulus gör på det här viset att det är han själv som tilläcker något i denna trosbekännelse. Och han tilläcker sitt eget namn till sist. Och han nöjer sig alltså inte med dessa hundratals vittnen. Han tycker att, naturligtvis instämmer han i allt det här och tycker att det är helt okej. Men sen säger han att, ja, sen finns det en sak till. Nämligen, också har Kristus visat sig för mig. Och jag tilläcker mitt eget namn här. Tänk på det här, om jag skulle tillägga mitt namn i den apostoliska trosbekännelsen och säga att nu ska vi tillägga Timos namn här, det är viktigt. Alla skulle tänka, och med full rätt, att det här är helt galet. Men Paulus gör så här, och han har sin fulla rätt att göra så. Han nämligen här sen vill understryka att han är en apostel, en riktig apostel. Också han har sett Jesus. Och det är inte fråga om en sådan nådegåva. Det är inte fråga om en vanlig vision. Många kristna kan ha sett Jesus. Men Paulus menar att hans möte med Jesus på vägen till Damaskus, att det är en sak silt för sig. Och det är alltså en vision, en uppenbarelse,
som sammanfaller med alla dessa andra visioner. Och därför menar Paulus också att han är en riktig apostel. Som du ser, han är medveten om denna överraskning. Han talar om sig själv som ett ofullgånget foster. Och det betyder att Paulus är medveten att han kom med in i bilden senare. Men han understryker lika starkt att mitt möte med Jesus Kristus på vägen till Damaskus, detta möte, denna vision ingår i den här listan. Och jag tycker att det här är mycket viktigt därför att det är fråga om Jesu uppståndelse. Och sen Paulus är en av dessa apostlar som har detta värde. Och idag alltså ifrågasätter vi ofta Paulus tankegång, Paulus brev. Det är bara Paulus som skriver så. Om han skriver om kyrkans ämbete, om han skriver om äktenskapsfråga, om han skriver om vissa andra saker också. Det är bara Paulus. Men här ser du nu att Paulus är mycket noggrann med sitt apostoliska värde. Och han menar att det är inte bara jag som skriver, utan jag är Herrens apostel. Jag har mött Jesus och det här är något som är viktigt och ställer mig vid sidan av alla apostlar. Det som jag skriver, det är alltså inte bara mänskliga ord, det är inte bara mina egna påhitt. Det här är Guds ord. Och därför betonar Paulus, och inte minst i dessa två brev till korintierna, att jag har min apostoliska auktoritet och den som förkastar mitt ord, han förkastar Jesus. Så allvarligt är det, men alltså att, det är stort att vi kan alltså se denna detalj och understryka det, därför att det är en detalj som vi behöver idag, kanske mer än någonsin. Det är viktigt att vi har hela Nya Testamentet, hela Bibeln och Paulus alla brev ingår i vår kanon. Dessa brev som vi har bevarade. Så, alltså, jag tycker att det här är jätteintressant att läsa och den här texten, och det finns mycket att hämta från det här. Och sen i slutet av denna text så kan du också notera att Paulus till sist skriver att vare sig det nu är jag eller de andra, det vill säga apostlar, så är det detta vi förkunnar och detta ni har kommit till tro på. Nu märker vi alltså att det inte finns några chanser att variera här. Vi kan alltså inte säga att vi kan tänka lite hur som helst när det gäller Jesu Kristi korsdöd. Och sen uppståndelse som en bekräftelse av det som Jesus har gjort på korset. Utan det här är något som Paulus har förkunnat i alla församlingar. Och sen alla apostlar lika så. Det här är den apostoliska tro. Det är härligt att vi har den apostoliska trosbekännelse. Och sen den nicenska trosbekännelse som i hög grad liknar det här. Vi har sen denna skillnad med tanke på ögonvittnen när det gäller uppståndelse. Men denna skillnad kan vi förstå och det är alltså ingen läroskillnad, utan då för tiden var det möjligt att få kontakt, inte ringa dessa ögonvittnen, men samtala med dem
och de kunde sen garantera att Jesus sannerligen är uppstånden. Jo, och nu sen alltså Paulus säger att alla apostlar, vi är eniga om det här. Och också notera att alla apostlar har accepterat det som Paulus gör i vers 8. Alltså alla apostlar var eniga om att Paulus var hedningarnas apostel, så som han säger. Att han har fått nåd och uppdrag och apostelns kallelse direkt från himmelen. Jesus har visat sig för Paulus. Och apostlarna har accepterat, du är en av oss. Och det som du representerar, det är den sanna kristna tron. Så att alla apostlar är eniga om denna lära. Och därför ställer jag en fråga till mig själv, till dig själv. Att är din tro denna tro? Är det på det här viset du tror på Jesus? Då är du salig. Om det är sen något annat som du tror på, då kan du aldrig bli salig. Bara då när du omvänder dig. När du kommer tillbaka till dessa första grunder i den kristna tron. När du slår upp denna text i din egen bibel. Du läser igenom texten och sen kan du be till Gud och säga, hjälp Herre, hjälp mig att tro på det här viset. Så som alla kristna i alla tider har trott. Hjälp mig att föra vidare detta budskap till andra generationer. Det är en sån tro som frälser. Därför att en sån tron fäster sin tillit till Jesus Kristus, hans korsfästelse, hans uppståndelse som en bekräftelse av korsfästelsens betydelse. Och då blir du salig genom Jesus Kristus som har tagit på sig själv dina synder, försonat dem och lever tillsammans med dig varje dag och bär dig ända till himmelriket. Bra! Nu ska vi snart övergå till en annan text, ganska kort, men ännu en sak här. Och se på verserna 3 och 4. Där har ordkyrkan tillagt, denna heliga tradition. Där har vi dessa tillägg enligt skrifterna. Det är samma sak i den isenska trosbekännelse enligt skrifterna. Och då tänker vi naturligtvis att det är fråga om hela Bibeln. Ja, och det är fråga om hela Bibeln. Men när Paulus skriver dessa ord, så betyder hela Bibeln gamla testamentet. Och det är ju märkligt. Du ser enligt skrifterna i pluralis. Det sägs inte enligt en bok i gamla testamentet. Eller enligt vissa speciella verser, några sådana jätteviktiga bibeldetaljer. Utan Paulus skriver, han citerar denna tradition och där sägs enligt skrifterna. Och det betyder att hela gamla testamentet, alla dessa heliga skrifter, talar om Kristi korsdöd för våra synder, talar om Kristi uppståndelse.
Och bara nu, alltså i förbigående. Vi kristna, när vi bekänner så här, så borde vi kunna begrunda vår kristna tro enligt skrifterna. Och det är mycket om vi kan begrunda vår kristna tro så att vi har viktiga texter i Nya testamentet som bekräftar det som vi tror. Och det är ofta på det viset vi gör. Men här alltså påstås att du kan, och i viss mån du och jag, vi borde motivera vår kristna tron med hjälp av Gamla testamentet. Och då, om jag ställer en fråga till mig själv, till dig, var finner du Kristi korsdöd i Gamla testamentet? Hans uppståndelse. Och det är inte bara fråga om Jesaja 53. Inte bara fråga om Psaltarpsalm 22. Denna psalm som Jesus citerade på korset. Utan det är fråga om hela Gamla testamentet. Hur mycket borde vi läsa Bibeln? Någon gång har de läsare. Hur mycket mer borde vi läsa? Hur liten tid vi använder för bibelläsningen? Mycket mer tid använder vi när vi läser texter och blockavsnitt på internet och så vidare. Sociala medier tar en stor del av vår tid. Men kan vi motivera den kristna tro som vi har och utifrån Gamla testamentet? Det är så vi bekänner. Det är så som dessa första kristna har trott. Det här är deras trosbekännelse. Och de måste ha varit duktiga att visa i Gamla testamentet hur Kristus dog för oss. Hur han uppstod på tredje dagen. Och det är alltså en sak som jag vill lämna i vårt hjärta. Är det här något som ska sporra oss och göra oss mera nyfikna så att vi verkligen vill sen fördjupa oss i Bibelns budskap för att komma till rätta med denna trosbekännelse. No, vi kan fortsätta. Och nu har jag nyckat till denna text som vi har här. Det är alltså Lukas 24, 44 och 49. Där sen alltså sägs samma sak. Och nu märker du att denna trosbekännelse som vi har i första Korintierbrevet, det är alltså en trosbekännelse som går tillbaka till Jesu egen undervisning. Han alltså säger till sina lärjungar att allt måste uppfyllas som är skrivet om mig i Mose lag hos profeterna och i psalmerna. Och judarna brukade tala om Gamla testamentet, att Gamla testamentet blir indelat i tre delar. Det är Toran, Mose lag, alltså Pentateuken, fem Moseböcker. Sen är det profeterna. Skrifterna
och där just först och främst psalmerna. Så att psalmerna här alena representerar denna tredjedel av Gamla testamentet. Men det som Jesus säger här, alltså Mose lag, profeterna och psalmerna, det är egentligen alltså just dessa tre delar av Gamla testamentet. Och Jesus vill understryka psalmerna därför att lärjungarna hade hört hur han läser psaltarpsalm 22 på korset. Sen också han lämnar sin ande i Guds händer. Det är också hämtat ur psaltaren, var det nu 31. Och så att det är något som Jesus själv har gjort på korset och flera gånger i evangelierna. Och det är naturligt att han understryker denna aspekt. Men nu ser du också här att allt måste uppfyllas som är skrivet om mig i Mose lag, profeterna och psalmerna. Och det är alltså inte bara vissa enskilda bibelverser. Inte så att det är alltså någon bibelvers i Jesaja 53. Någon vers i psaltarpsalm 22. Utan allt. Allt måste uppfyllas som är skrivet om mig. Och Jesus säger i Johannes evangeliet kapitel 5 att ni rannsakar i skriften därför att ni vill hitta finna det eviga livet. Och sen kommer ni inte till mig därför att jag är livet. Det är lite samma sak där. Alltså Jesus vill avslöja att han är skriftens centrum. Han är skriften själv egentligen. Han är ordet. Och ordet har vi i Gamla testamentet. Och det är inte bara ordet i Gamla testamentet, utan ordet är Gamla testamentet. Och allt måste uppfyllas som är skrivet om mig i Mose lag, profeterna och psalmerna. Och när vi nu talar om uppståndelse, så är det oerhört viktigt att vi talar korrekt om uppståndelsen, att vi bekänner detta faktum på ett bibliskt sätt. Ofta alltså använder präster, jag har blivit van vid det språkbruket. Präster använder ofta alltså, ja, på sätt och vis ett hemligt språk. Man vågar inte säga direkt att Jesus är uppstånden, ja, han är sannerligen uppstånden. Utan man kommer med sådana omskrivningar att det var lärjungarnas mening, deras övertygelse, deras vision. Så har de uppfattat saken. De har förkunnat så. Och de var av den åsikten. De hade i sitt personliga liv kommit till den här slutsatsen. Och så vidare. Och det här har blivit alltså en omskrivning för det faktum att man inte vågar direkt förkunna att Jesus sannerligen är uppstånden. Utan man har sina tvivel. Man vill också bevara sin vetenskapliga objektivitet. Man menar att det är svårt att bevisa Jesu uppståndelse. Därför vill jag inte använda ett sådant språkbruk som strider mot vissa vetenskapliga krav. Man måste vara objektiv. Och att man, eftersom man inte vet, inte kan bevisa att Jesus är uppstånden, inte på vetenskapliga grunder menar man, så vill man inte säga att Jesus verkligen är uppstånden.
Och då använder man alltså sådana omskrivningar. Att det var lärjungarnas sätt att se. Men då blir alltså den kristna förkunnelsen ett alternativ bland många andra. Och ett alternativ som till och med inte är det mest sannolika alternativet. Utan bara ett alternativ bland alla andra. Här i Johannes evangeliet har vi sen alltså ett intressant ställe när Jesus blir korsfäst. Och samma sak gäller sen när han uppstår ifrån de döda. Du kommer ihåg att Pilatus hade låtit göra ett anslag som sattes upp på korset. Och där står Jesus från Nazaret, judarnas konung. Och sen kommer judarnas överste präster och Jesu motståndare till Pilatus. Och de säger att skriv inte så här. Utan skriv att han har sagt sig vara judarnas konung. Men om du skriver direkt Jesus från Nazaret, judarnas konung, det är direkt påstående. Och då tilltalas alla människor av detta påstående. Ja, här har vi Jesus, judarnas konung. Det är ett budskap till dig. Vilken inställning tar du? Och då måste man ta någon inställning, någon ställning. Och då förkunnas Guds ord. Men du märker att översteprästerna är redo att gå med på det här att han säger så. Det kan vi acceptera. Och många dagens människor också i svenska kyrkan accepterar att prästerna förkunnar att så menade Jesus, så säger lärjungarna, Paulus var av den här åsikten. Men det är viktigt att vi förkunnar Guds ord på det viset att det är Guds ord. Inte en mänsklig åsikt, inte ett alternativ bland många andra, utan det här är den stora sanningen, så som Gertz har skrivit om det här i boken. Det här är den stora sanningen. Och det här är Guds ord och Guds tilltal till dig. Han säger så. Han förkunnar så. Och om vi förkastar hans budskap så förkastar vi honom. Inte mänskliga ord. Så att det här är alltså oerhört viktigt. Och nu sen alltså Jesus säger att efter sin uppståndelse att det här är något som jag vill understryka. Det här är något som ni ska föra vidare. Och sen en sak. När vi sen alltså diskuterar bibelfrågor. Och vi har sen dessa falanger. De konservativa och de liberala. Och de liberala ofta menar att nej, så här är det inte. Det här är inte exakt. Eller, vi måste omtolka det här. Det här är lite dumt. Vi kan inte tro på det här i vår tidsålder. Och sen har vi de konservativa som säger att allt är sant i Bibeln och det står skrivet så här och det här stämmer överens med fakta och det är en historisk sanning och så vidare. Och naturligtvis är det här en viktig frågeställning och jag personligen gärna räknas bland dessa konservativa. Jag tror att hela Bibeln är hela sanningen. Det är Guds ord från pärm till pärm.
från bok till bok, från en text till en annan text. Inget tvivel om det. Det är sant, det som är skrivet. Men sen skulle jag ändå säga att ja, det här är mycket bra, men det här är inte tillräckligt. Därför att djupast sett är det inte fråga om ja, det är så eller nej, det är inte så. Det är inte djupast sett fråga om denna tvist och strid. Och också många konservativa bibelteologer inte tänker, ja, jag skulle säga inte tänker tillräckligt bibliskt. Det är nämligen inte bara så att man säger att allt är sant. Och till exempel i Amerika bland evangelikala teologer, många av dem är inte lutheraner, men jag respekterar att de framhäver Bibelns ofelbarhet. Men det är egentligen ännu inte den apostoliska påsktron, tron på uppståndelsen. Det är en mycket bra början att man skriver om Bibeln och tror på Bibeln och tycker att det är sant. Men här ser ni i den här texten som vi har på skärmen och det som vi har i första Korintherbrevet 15. Att djupast sett är det fråga om Kristus är uppstånden, ja visst i historien, men får han uppstå också i Gamla testamentet? Det är alltså inte bara fråga om texter, om de är sanna eller inte. Utan det är fråga om Jesus Kristus som ska uppstå i Bibeln, i Gamla testamentets sidor. Och då har vi, först då har vi alltså den apostoliska bibelsynen. Då utgår vi ifrån att Bibeln är hela sanningen. Men vi stannar inte vid sådana faktadetaljer, inte bara. Utan vi ser hela skogen för bara ett träd. Vi ser att allt det som står skrivet det är sant. Och allt det som står skrivet, det är skrivet om Jesus. Så att det är inte bara fråga om att vi finner historiska fakta i Bibeln. Och vi betonar att dessa fakta är fakta, sanna. Utan ett steg längre, eller ett par steg längre. Att dessa fakta, historiska sanningar. Vi förmedlar Kristus som korsfäst och uppstånden Herre. Och det här är alltså viktigt. Och då har vi alltså uppståndelsens plats i ordkyrkan. Det var nämligen med hjälp av denna bibelsyn som apostlarna gick ut, evangeliserade och erövrade hela världen. Och det är denna bibelsyn som dyker upp också i Luthers bibelöversättning. När han översätter Gamla testamentet, där har vi hela tiden överskrifter. Där Luther säger att Kristus säger så här. Kristus gör så här i detta kapitel. Det är mycket ofta sådana överskrifter. Och det är alltså kyrkans sätt att läsa Gamla testamentet. Det var urkyrkans sätt. Och det var med hjälp av denna bibelsyn apostlarna förkunnade och erövrade hela världen. Och det var med hjälp av denna bibelsyn som Luther förkunnade och inledde reformationen i hela Europa. Och sen här i Finland har vi alltså en gammal bibelöversättning som följer just Luthers bibelöversättning. Och det är alltså en bibelöversättning som är vår
finska Lutherbibel så att säga. Och där har vi denna gamla syn. Och det är denna bibel som egentligen står bakom alla våra väckelserörelser. På 1700-talet, på 1800-talet. Alla dessa väckelserörelser har kommit till med hjälp av denna bibel. Och med hjälp av denna bibelsyn som är skriven där. Och det är alltså min fråga nu till sist. Att ska vi reformera svenska kyrkan? Vi ber för väckelse. Det är rätt. Vi behöver väckelsetider i Sverige och i Finland, absolut. Hur börjar väckelsen? Det är Guds gåva från början till slut. Men det ser genom ordet. Och då måste vi vara noga med att vi förkunnar Guds ord så som det står skrivet. Och Guds ord står skrivet på det viset att Jesu uppståndelse öppnar gamla testamentets heliga skrifter. Och dessa skrifter blir då ett levande tilltal till var och en. Och Kristus som sannerligen är uppstånden får uppstå också i gamla testamentet. Och till sist bara i detta kapitel i Lukas 24. Det berättas tre gånger om hur något öppnades. Vi har här alltså vers 31, 32, 45. Och om vi sen arrangerar dessa tre texter enligt en tidslinje så kan vi säga att Jesus först öppnade skrifterna för Emmausvandrarna. Då öppnade han deras ögon. De började se Kristus och de började också förstå skrifterna. Men en sådan fast övertygelse saknades. Men sen när Jesus uppenbarade sig för lärjungarna och han ville förebrå deras otro och så vidare. Men han öppnade deras sinnen, deras hjärta. Och då märkte lärjungarna, wow, allt det här står skrivet. Allt det där var i gamla testamentet. Men vi kunde inte fatta det tidigare. Vi har läst det gång på gång, men vi förstod inte att det här är sant. Det som Jesus har gjort, nu när han har blivit korsfäst och nu när han är levande mitt ibland oss som en uppstånden herre. Allt det här står skrivet i gamla testamentet och nya testamentet är ett bevis på det här. Nya testamentet bevisar att allt det här var skrivet. Redan tidigare. Inget nytt. Evangeliet är en nyhet. Men inget nytt under solen. Allt var skrivet. Vi fattade inte. Men just Jesu Kristi uppståndelse är en nyckel. Allt blir klart. Och då gick lärjungarna ut. Och predikade. Och vi kan säga att hela världen. Vände sig om. No, det är kanske en överdrivet påstående. Men alla de som kom till tro. Det var alltså på grund av en sådan här fantastisk övertygelse. En sådan här levande tro. Jag tror så som det står skrivet. Och därför mina åhörare. Vad annat. Skulle vi kunna göra? Vad bättre? Det är fråga om skriften. Ransaka i skriften. Be om Jesu hjälp. Så att han får komma till oss. Och hålla dessa bibelstudier med oss. För att kunna utifrån gamla testamentet. Att han verkligen är uppstånden.
uppstånden i historisk mening, men uppstånden också i Gamla testamentet. Må Gud välsigna dig. Amen.